Ja, då har vi starten iväg och då ska vi snart se vem det är som plockar hem detta. Ja, Backell försökte i alla fall, men så har vi 1600 som låg tvärs. Men ja! Ja! Där tvärdog den och då får han lite puff i rumpan. Men det startar med 11 då. Så plockar hem ledningen än så länge. Det går. Sen har tappat. Ja, starten med 4, det hade inte turen med sig, det var ju ett hemmahopp där, det var ju Marcus Karlsson. Marcus Karlsson tog sig förbi Åkerdal. Så han plockade i alla fall